Vi börjar våran resa med loopar med att titta på hur en av de vanligare varianterna kan fungera, en while loop. Så vi gör väl ett projekt som heter 6.1 while för att hantera just det där, eller i alla fall för att testa på det lite grann. Tar och gör en ny fil som vi kallar för while, och sen är vi igång. Så, låt oss säga att vi återigen tar och skapar oss ett par tal. Vi gör en variabel som vi kallar för maxtal, låt oss säga att den ska vara 7. Och vi gör ett tal som vi kallar för aktuellt, som är 0. Vi initierar variablen till det där. En while loop utför någonting så länge ett visst uttryck är sant, och vi skriver while loopen på det här sättet: while och så något uttryck, och så länge det uttrycket är sant så gör vi det som står i dess kodblock. Låt oss säga att vi vill kolla om aktuellt är mindre än maxtalet. I sådana fall så vill vi skriva ut någonting, och det vi vill skriva ut är aktuellt tal, och det här aktuella talet är just nu si och så stort, och sen så vill vi öka den här aktuellts värde med 1 och tilldela den det nya värdet. Så där. Värre än så är det faktiskt inte att använda sig av en while loop. Vi kan väl skriva ut att nu är alla talen klara. Så, vad händer här då? Vi definierar maxtal till 7 och aktuellt tal till 0. Och sen säger vi while aktuellt är mindre än maxtal. Det aktuella talet är 0 och maxtalet är 7, det vill säga det där villkoret uppfylls. Så vi skriver ut texten aktuellt tal 0. Och på nästa rad säger vi aktuellt plus plus, det vill säga vi ökar aktuellts värde till 1. Och kör villkoret igen. Aktuellt är mindre än maxtal. 1 är mindre än 7. Ja, vi skriver ut, ökar till 2. 2 är mindre än maxtal. Ökar till 3. Aktuellt är nu 3. Mindre än maxtal. Det är sant, så vi ökar till 4. Ökar till 5. Ökar till 6. Och sen har vi skrivit ut aktuellt tal 6, så vi ökar den här till 7. Jämför aktuellt med maxtal. Aktuellt är 7 och maxtal är 7. Det där villkoret stämmer alltså inte längre. Aktuellt är 7 och maxtal är 7, så aktuellt är inte ett mindre tal. Av den anledningen uppfylls inte villkoret, och vi avbryter våran while loop. Och skriver du texten, nu är alla talen klara. Vi provar. Så där. Vi scrollar här lite grann. Så ser vi att den skriver ut aktuellt tal 0, 1, 2, 3, 4, 5, 6. Och sedan i det sista fallet så är aktuellt 7 och maxtal är 7. Så därför så skriver vi inte ut det där. Om vi ändrar till, säg, 3. Och kör igen. Så får vi ut siffrorna 0, 1 och 2. Om vi ändrar här mindre än eller lika med maxtal. I sista fallet där så kommer aktuellt att vara 3 och maxtal vara 3. Och vi gör jämförelsen och kommer fram till aktuellt är 3 och maxtalet är 3. Och jämförelsen som vi använder där mindre än eller lika med, det uppfylls ju. Nästa gång när aktuellt är 4 så är ju 4 varken mindre än eller lika med maxtal. Så i det här fallet så kommer vi bara att få ut siffrorna 0 till och med 3. Så ofta när man programmerar så har vi den här plus minus 1 problematiken att tänka på. Men så länge vi använder oss av konsekventa tekniker så borde vi hålla koll på läget. Om vi vill att siffrorna ska börja på räkna ut med en etta skulle vi kunna flytta den här över. Så nu ökar vi värdet och sen skriver ut det. Vi kan se hur det där ser ut.
Vi får nu siffrorna 1, 2, 3 utskrivna och så vidare. Men jag tror ni har koll på hur en while loop fungerar nu i alla fall.